Sen så ska jag berätta då, jag står som sagt vid, vad ska man säga, ingången till Nimis kan man säga, det är det som ni ser här. Det är den vägen man kommer om man följer den, jag vill inte säga stigen för det är ingen stig, det är en ganska rejäl hike för att komma hit, men det är väl den vanliga vägen. Det har ju börjat ljusna nu efter branden igår och vi har konstaterat att polis och räddningstjänsten misstänker att den är anlagd. Och det beror ju dels på att det finns ett stort ekonomiskt och kulturellt värde i Nimis. Dels för att det finns en väldigt stor hotbild mot Lars Vilks sedan tidigare. Vi vet ju till exempel att eller det har framkommit under rättegångarna efter terrordåden i Köpenhamn att de var avsedda att döda honom och han lever under stort personbeskydd på grund av det. Och Nimis är ju lite hans hjärta. Han byggde ju Nimis tidigt 80-tal och innan terrordåden i Köpenhamn ägde rum så kunde man alltid hitta honom här, i alla fall sommarhalvåret. Då var han alltid här och snickrade, så skulle man intervjua honom i något sammanhang fick man komma hit med kamera och mikrofon. Men nu har han såklart inte kunnat vara det på väldigt länge. Men det finns ju en utbredd hotbild mot honom, framförallt sen han avbildade profeten Mohammed som en rondellhund. Men även på grund av andra saker han har gjort. Nimis är ju ett konstverk. Jag tänkte att jag ska ta tag i kameran och så ska jag visa lite hur det ser ut här. Och så ska jag försöka berätta samtidigt vad det är ni ser. Det är väldigt knepigt dock. Och det beror på att, ja, ni ser, det här är alltså det jag kallar för stigen. Det är liksom det här stupet här som man kommer från och klättrar ner för stenar och stockar. Och det man kan konstatera då om den här branden är anlagd, här har vi ingången till Nimis, det är avspärrat fortfarande. Det är att en person som har klättrat ner hit, det är i alla fall en kilometer från närmsta ställe där du kan komma med en bil. Det är väldigt svårframkomlig terräng. Det är också, om man säger barn och personer med dålig fysik avråds ju direkt från att gå hit. Det finns inga varningsskyltar, det är väldigt brant. Och när det då är mörkt, vilket det ju var igår kväll såklart. Det är vinterhalvår, det är blött. Det är liksom såna här stenar man klättrar på, det är lerigt och dant. Och jag snubblar själv på vägen hit. Då, om man kommer ner hit för att anlägga en brand, då är man väldigt angelägen, kan konstateras. Här kan vi se, det är lite svårt att se liksom exakt. Branden var liksom mitt i Nimis. Nimis är ju byggt av drivved. Det är lite gångar här. Man kan gå in och gå längs med, klättra där inne. Och så följer den bort till flera torn där borta. Och det är mitt i det här som det har brunnit och ungefär en fjärdedel beräknar man ha förstörts i branden. Nu är det fortsatt avspärrat och sen får man utreda vad som har hänt. Lars Vilks själv säger ju, nu ska vi se, sådär någonting. Lars Vilks själv säger ju att den här attentatet, om man får säga så, snarare kanske stärker syftet med Nimis som ju är ett konstverk, men i syfte lite grann att provocera så att säga. Det har ju varit en stor rättslig process kring huruvida Nimis får finnas eller inte, för det är ju ett svartbygge. Vi befinner oss i ett naturreservat. Det är ett rätt rejält stort bygge som har tagit flera år att bygga och tog också flera år innan man upptäckte det och det kom till myndigheternas kännedom. Samtidigt är det en väldigt populär turistattraktion. Det är väldigt populärt. Varje sommar är det massor av turister här, kanske 40 000 om året ungefär, som kommer hit, så att ingen vill ju heller riktigt riva det. Men det är ju ett svartbygge, så om man myndigheterna erkänner att det finns, då ska man ju egentligen riva det. Och hela den processen kring det är ju någonting som Lars Vilks menar ingår i själva konsten. Det är inte bara själva bygget. Och när vi nu har pratat med Lars Vilks efter det som hände igår med branden, så säger han att, ja, att det ingår liksom att den ska vara omdiskuterad och älskad och hatad och så. Och då händer sånt där.